Tja, välkommen till Hjälby kök, Sven här. Jag har tänkt göra något så pass klassiskt som torsk i äggsås. Ja, det vore ju jättegott tycker jag. Och skulle vara kokt potatis till. Men jag vill börja med att hälsa alla gamla nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och det ska bli torsk i äggsås. En helt perfekt torsk. Ja, man köper djupfryst och så tinar man upp den. Det är finaste filéerna av torsk då, det är 3 filéer i var paket. Så jag har tänkt göra grunden till såsen. Det är en vit sås, någon form av bechamel liknande, fast inte så där tjock. Standardmjölk, man har vetemjöl och smör. Vi börjar med smälta smör. Ungefär 2 matskedar. Sen ska vi i vetemjöl. Ska bara låta smöret smälta klart. I med vetemjöl. Jag börjar med en sked till början med. Ja. Ungefär 1,5 matsked. Standardmjölk. Kör på 0,5 liter direkt. Gott med sås. Nu ska vi låta mjölk, mjöl och smör komma upp i kok. Sen kan det tänkas att det behövs redas av lite. Sen ska det smaksättas med salt, vitpeppar. Det ska i persilja, jag ska hacka upp ägg. Ja, och sen är såsen klar. Ja, klart vi ska ju smaka av den. Ja, när vi ändå är igång så tänkte jag ta i salt. Jag börjar med 0,5 tesked, ungefär till 1 tesked. Vitpeppar. Och varför jag valt vitpeppar är för att slippa alla svarta prickar i såsen. Sen har vi lite persilja. Ska då hacka upp. Det blir ett trevligt inslag i såsen och lite persilja. Så smaka av såsen. Lite mer salt. Ja, salt och sånt. Allting är efter tycke och smak. Och jag vet att vissa tycker det är konstigt att jag har en liten skvätt sirap i såsen. Jag lovar, det lyfter smakerna. Ungefär en tesked. Och så smakar vi av. Sen ska vi i lite andra grejer. Vi ska i persiljan och sen ska vi hacka dill. Och sen ska vi hacka ägg. Potatisen är på spisen där borta. Men jag kanske ska färdigställa såsen innan fisken ska i. I med massa persilja. En hel näve hackad. Och så har vi 3 ägg. En sån här simpel äggskivare för att få till äggen är helt perfekt. Så. Och man vill inte ha en skivade, så det är bara att öppna luckan igen och så lägger man den på andra hållet. Så. Helt perfekt. Det är bara att upprepa. Helt perfekt hackade.
Det ska vara mycket ägg i såsen tycker jag. Har ni tänkt på det? Det är väldigt svårt att hitta en äggskivare med riktigt bra kvalitet. Hittar man i metall så blir inte den bra heller. Och jag tror det här är nog den bästa. Jag har ingen aning var jag köpt den. Kan vara på Ica lika väl som... Det är inte Ikea, det är det inte. För de brukar inte hålla. Jag kan tänka mig att den kommer från Dollarstore om något ställe. I med en liten klick smör till i såsen så rör vi runt den. Och smaka av. Jo, men såsen är helt perfekt. Så låt den stå här. Och så ska vi då hälla över såsen, över fisken i en annat kärl. Jag tänkte att den kan stå och gotta till sig. Sen 10 minuter. Torskfiléerna. Jag lägger dem i traktörpannan. Häller på såsen. På med ett lock. På med plattan och jag sätter temperaturen här 80 grader. Så under tiden potatisen kokar så kommer det här gå klart. Det tar ungefär 20 minuter till potatisen är färdigkokt. Så jag röjer väl av här så länge. Ja, nu är middagen klar. Det är dags att lägga upp. Lite potatis. Och torsk i äggsås. Några stänk citron så och en liten persiljevippa. Ja, men låt mig presentera torsk i äggsås med kokt potatis. Ska vi då ta och smaka av. Väldigt gott. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas det inspirerat att göra en sån klassisk husmanskosträtt som just torsk i äggsås. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!